Så visst. Ja. Nej. Inte igen. Jag har köpt den nu. Det är väl bara att köra på. Tuta och köra. Det går inte längre. Inga fler har vi sagt. Det kanske känns som bongotrummor så här startas varje gång man går in i den här lägenheten. Det här är ju bara en till familjen. Det är ju ingen som kommer märka honom ens. Han kommer bara sitta i ett hörn och vara snygg. Du har mer än nog. Det här är bara Bobololo. När döpte du den? Det är Bobololo det. Inte i mitt rum. Ja, men varför skulle jag ens vilja ha det i ditt rum? Du har ställt in 3 stycken där redan. Ja, ja. Mm. Ja, ja. Ja, tack för kaffet, Walter. Hej då. Hej då. Jag tror hon är en bitch. Ja, Bobololo. Det tror jag med. Jag vet att jag tror det. Walter, vad är det här? Vad gjorde du på mitt rum? Jag har varit här och gjort min specialmacka. Om du ursäktar mig så ska jag äta min specialmacka. Walter, vad är det för problem med den här nu? Alltså, vad håller den på med nu? Jag förstår inte. Han är lite busig. Han är en ond voodooande. De busar. Ah, nej. Walter, jag skulle ta ett glas vatten och så stod han där. Det är inte okej. Bobo, nu får du skärpa dig. Han avbokade sköldpaddans pedikyr också. Ja, men alltså du får göra det av med honom nu. Vi får ta och slänga ut dig, Bobo. Bobololo. Det fungerar inte längre. Nej, shh, shh. Bobololo, shh. Nej, Bobololo, shh. Shh, nej. Men jag klarar inte. Sally, syrran. Skulle du kunna vara en darling och hämta 5 av mina favoritromaner? Visst, Walter, jag gör det. Man kan lita på dig, Sally, det kan man. Jag trodde inte han skulle komma där. Bobo börjar bli lite oförutsägbar.